Nummer 15 så kommer jag på bana 2 från Malmö, Christian Olsson bana 3 från Linköping, Domar Maresco på bana 4 från Skure, Fredrik Kordén bana 5 från Väsby, Niklas Tönfeldt på bana 6 från Södertälje, Andreas Jodenholm. I vattnet nu har vi på bana 4 av Lars Frölander och i klassen står vi ett världsrekord på 24.03 och Lars Frölander går upp mot målgången. Han går i mål med händerna på tiden 23.72, ett nytt världsrekord!